allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag, alltså den 20 mars då, är det raka sockorna, fast det är det inte ni ser i den här videon, men för mig är det idag. Och jag rockade inte sockorna, för som ni ser så... Oh my god, jag har pyjamas på, så det här får jag inte ta med. Jag har i alla fall vita strumpor på mig. För att ändå göra någonting, för att det är raka sockorna idag, så tänkte jag idag locka sockorna, tänkte jag säga. Locka håret med sockor, strumpor, jag vet inte. Locka håret med strumpor i olika färger. Det är väl bra tanke. Och jag har typ sett hur man gör det här. Typ alltså. Jag har sett typ några gör det här. Och jag kan säga så här, det här kan bli en total fail. Alltså grejen är så här, det är tisdag idag. Och jag har skola imorgon. Så om det här failar sig, då kommer jag få stå och platta håret typ i en halvtimme imorgon. Okej, så det man behöver är alltså strumpor. Vi börjar med ett par vita här nu. Så tar man hår. Nu har jag satt upp håret så att en del sitter i en knut. Jag vet inte riktigt hur mycket, men det beror nog på hur stora. Jag vill ha ganska små lockar, så jag tar lite i taget. Och då gör man helt enkelt så att man börjar här nerifrån. Vänta, gör man så här? Man kanske är uppifrån. Just det ska vara tight också. Det här går inte. Så, nej vänta. Så, och snurra. Så. Ja. Nej, vad gör jag? Ah. Jag kollar i alla fall på Therese Lindgrens. Hon hade gjort den som för jättelänge sedan. Nu fattar jag typ hur man ska göra. Men då har jag kanske inga hårnålar. Man gör så här. Man gör så. Så här gör man. Nu fastnar jag för det här. Men hur gör man? Jag blir galen! Alltså, okej, så. Och så. Så. Så! Ha! Lycka! Vänta nu här. Hur gör man nu? Okej, jag har ingen aning om det ska vara så här, men jag antar det. Så, kommer det här ens bli fint? Men herregud, nu trasslar jag in sig i den andra. Okej, steg ett för att göra det här, man måste ha tålamod. Och det är inte jag. Men sluta! Damp. Jag klarade det! Jag klarade det! Det var svårare än vad jag trodde, men när man väl började så var det inte så svårt. Men hur gör man? Jag blir galen! Okej, vi hörs när jag har gjort... allt på underdelen, om det här kommer bli fel. Så, okej. Så här ser jag ut i alla fall nu. Och jag kan absolut inte gå ut så här, alltså sitta och äta middag där nere. Så jag får typ ha en handduk över huvudet eller någonting. Men ja, så här ser jag i alla fall ut nu. Det var lite fel här, men det gör ingenting. För jag vill inte att hela mina toppar ska bli så här. Så de kommer bli så här. Klockan är i alla fall 17:30 nu. Så jag ska inte gå riktigt och lägga mig än. Varför gjorde jag inte det här bara innan jag skulle gå och lägga mig? Ja. Vi hörs i alla fall imorgon. När jag ska ta ut de här. Men vi hörs imorgon. Nu har jag i alla fall sovit med de här. Aj. Jag kan inte direkt påstå att det var svårt att sova i dem. För jag tyckte det var ganska enkelt. Vad var det där? Vi börjar med den här. Ja, vad ska man säga? Det känns lite... Alltså det blev ju lockigt och så. Alltså, jag vet inte riktigt. Alltså jag tycker inte det ser dåligt ut, men det ser lite så här annorlunda typ. Nu har jag fått bytt tröja. Blir det här snyggare? Ja, tack för att ni i alla fall kolla på den här videon. Ge gärna en tumme upp om ni vill ha fler. Några testa videos. Nästa gång tänkte jag kanske typ testa och gå ut med sugen. Men sluta göra sådär. Hejdå! Okej, nu är det lite efterhand. Och enligt mig så ser det inte så dåligt ut. Jag kammade ut det lite, men det ser inte så dåligt ut nu. Så att det funkar.